Well,
Thank you.
Yeah.
Vi har dragit en vinnare i halva botten på 120 kronor. Det är Gulat serie A nummer 60. Gulat serie A. Precis efter matchen. I vårt gratislotteri sponsrat av matchens sponsor Lindströms bil. Blåvita lotter, serie T, nummer 171 och nummer 187. Priset som tackar vi säkert efter matchen. Alltså serie T, 171 och 157.
Thank you.
till Falköping. Skottstad stiger tredje perioden. 17, Falköping 4, Ullsjö. Vi har också utsett matchen.